Med hjälp av ny digital teknik har dagoperation, sterilteknik och hjärtintervention på Danderyds sjukhus fått hjälp med att ta koll på temperatur och luftfuktighet i sina lokaler. De hade haft problem länge, men det blev akut sommaren 2018. Den höga luftfuktigheten gjorde att sterilt material måste kasseras och att operationer behövde planeras om och även ställas in. Vi hade 3 dagar där vi hade bara akut verksamhet, det vill säga ingen planerad operation. De patienterna kan anstå utan fara för liv, utan vi var tvungna att ta hand om dem som, där det var livsavgörande. Det är jättestor ansvar tycker jag, eftersom det här är patientsäkerhet som handlar om. Och vi jobbar jättemycket mot patientsäkerhet. Allt som vi gör här, det är bara för att nå målet. Hjälpen kom från Digital Demo Stockholm, ett innovationssamarbete mellan Region Stockholm, KTH och flera aktörer från näringslivet som Telia, Ericsson och Vattenfall. I ett nära samarbete med Locum och Danderyds sjukhus har de utvecklat ett verktyg som gör att medarbetarna kan ha koll på inomhusklimatet och samtidigt blir energianvändningen mer effektiv. För vi var ganska desperata efter den sommaren, för vi insåg att det här kommer att bli ett fortlöpande problem. För mig var det väldigt positivt att se att det går att få ett verktyg som är anpassat till våra behov, så att man i samarbete tar fram någonting som fungerar för vården. Lösningen innebär att batteridrivna trådlösa sensorer som kommunicerar via Narrowband IoT har installerats och kopplats upp till en molnbaserad IoT-plattform. Från plattformen hämtas data för analys och visualisering av verksamheten, och sensorerna kontrollerar ständigt lufttemperaturen i lokalerna. Användarvänliga surfplattor sitter uppsatta i lokalerna, och det är KTH som har tagit fram visualiseringen på skärmarna. De var ju en riktig ögonöppnare för hela projektet när de visade hur man kunde visualisera olika data. Det är inte bara tabeller eller diagram som vi är vana vid, utan det går att titta på den här på ett helt annat sätt. Tack vare den nya kontrollen av inomhusklimatet har risken minskat för att behandlingar behöver ställas in, att sterilt gods behöver omsteriliseras och att sterilt material behöver kasseras. Det har skapat ökad nytta och säkerhet för patienter, men också en effektivare energianvändning inom vården. På Danderyds sjukhus är de nöjda efter den första sommaren, och det finns nu en förhoppning om att ta lösningen vidare till andra delar av Region Stockholm. Vi har möjligheten att kolla på den här temperaturen och fuktigheten dygnet runt. Och vi kan reagera också direkt om det blir någonting. Att använda IoT-teknik för att olika system ska kunna prata med varandra i en fastighet är någonting som verkligen fungerar och som vi har nytta av.